Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Innan vi börjar med dagens kalender som är Look Fantastic, så vill jag påminna er om att prenumerera om du vill se fler adventskalenderöppningar. Jag kommer öppna typ 100 adventskalendrar i år, så ni vill inte missa det här. Jag glömde säga det för att jag var så himla ivrig. Ni har chansen att vinna en sån här kalender. Den här kalendern har jag fått hemskickad ifrån Look Fantastic för att jag ska få öppna innan den säljer slut. Och jag har också beställt den för mina egna pengar som ni kan vinna. Så vill ni vinna den här kalendern, så glöm inte bort att tävla här nedanför. Det enda ni egentligen behöver göra är att prenumerera här, följa mig på Instagram. Det är superenkelt. Så läs ner i beskrivningen. Det är bara att öppna fliken precis under mitt namn och tävla, för det här blir bra. Nu hoppar vi in. Och resten av året, då öppnar jag massa andra saker också givetvis, men jag skulle säga att jag gör massa sminkvideor året runt och jag är jätterolig. Så här vill du stanna kvar. Så här fin är årets Look Fantastic kalender. Den är verkligen jättefin och Look Fantastic har lite mixade år även här, lite som jag nyligen pratade om Feel Uniques adventskalender. Men generellt så är det här en 10 poängare nästan varje gång från mitt håll. Och jag är skittaggad på innehållet i den här. Jag kommer lämna reklamlänken redan för, glöm inte bort att använda den om du ska handla dig en kalender. För att jag lägger som sagt mina egna pengar på det här. Ni får jättegärna ge lite tillbaka genom att trycka tummen upp, lämna en kommentar, använda mina reklamlänkar etc. Men nu tycker jag att vi kör igång. Det här är en 25 luckors kalender, för det är återigen en brittisk kalender. Väldigt, väldigt vanligt. Många av kalendrarna som vi kommer öppna i år kommer ha 25 luckor. Men nu tycker jag att vi letar reda på lucka nummer 1 och öppnar den här lilla busen. Så, lucka nummer 1 är en bred lucka. Och jag tror att jag kommer behöva använda min pincett även om det är luckor. För att de börjar bli lite, jag har haft de här ett tag nu, eller naglarna. Så de börjar bli lite slitna. Okej. I första så var den onödigt dramatiskt stor lucka tycker jag. För den här lilla grejen. Nu ska vi se. Oh, i första, oh! I första luckan så har vi en, jag tror att det är en 30 ml kanske, vi ska se, 30 ml ja, stor storlek. En Goat Milk Moisturizing Cleanser ifrån Kate Somerville. Somerville är skitpopulärt och svindyrt. Superkul, jag har inte testat en cleanser från dem, jag har haft en moisturizer, en retinol och en retinol moisturizer faktiskt, men inte en rengöring. Schysst storlek också, det här är liksom mer än bara en provstorlek, det här är liksom en deluxe storlek. Which I really like. Okej, det börjar bra det här. Matchar nästan min sminkning lite grann, tycker ni inte det? Lucka nummer 2. Where are you? Den är här eller? Där är någonting lite större, men nu blir jag jätteglad. Vet ni vad, jag rev ner den här innan jag började den här videon. Look what I have! This is the baby size of this one. Det här är en av mina absoluta favoritprodukter, punkt slut. Jag tror att jag upptäckte den här under kalendrarna förra året, men jag kan ha fel. Ni kommer säkert ihåg bättre än jag gör. Men det här är alltså en, så här ser det alltså originalt ut, det finns också en storlek större. Det här är alltså en produkt som man sprayar i nytvättat hår och aktiverar med plattång, fön etc. av värme av något slag. Och min favoritsätt att aktivera det är med en fönborste. Och det ger antifrizz, det återfuktar håret, det ger jättemycket glans. Jag tvättade håret igår och jag har liksom strukturprodukter i det här och ändå ser det jätteglansigt och fint. Håller också några tvättar, jag tror att den säger 2-4 tvättar tror jag. Så man behöver inte göra riktigt varje gång man tvättar håret. Skitbra, antifrisset nu till hösten. Alltså att håret håller sin form, håller styling och sånt bättre. Det här är the dream. Och jag älskar den här förpackningen, de är också otroligt dryga. Man behöver väldigt lite. Så, I love it. Men som sagt, glöm inte bort att ni ska värmeaktivera den här. Gud, jag blev så taggad. Okej, okay. Nice. Lucka nummer 3 har vi här borta. Gud, jag kommer behöva använda den här. Jag är så rädd att jag ska bryta nagel. Idag är det fredag, ni kommer få den här på fredagen. Och i morgon bitti så ska vi åka en jättesnabbis till östkusten där jag är ifrån för min systerson fyller år. Så vi ska på kalas, jag vill inte ta sönder den här innan dess. Jag älskar lilla vaska, gud det här var så bra. Jag kan säga rakt nu, om den här fortsätter så här bra, då är det här vinnaren i år, alltså holy shit. Det här är från Illa Maska, som är ett av mina favoritsminkmärken. Hydra Setting Spray, jag har faktiskt inte testat den här. Och det här känns som en ganska schysst storlek, inte världens största, men 30 ml setting spray kommer man långt på. Kommer 100% att ha kvar. Gud, det här är det farliga, du vet. Jag säger det varje år, jag ska inte behålla så mycket från kalendrarna. Och varje gång så är det samma visa. Jag sparar alldeles för mycket, jag hinner inte använda dem. Alltså,
långt ifrån, alltså jag har fortfarande, jag rensade ut bara för någon månad sedan från förra årets adventskalender och bara, Margareta, du kommer aldrig komma igenom de här. Så jag ska spara så lite saker i år, alltså så lite saker. Men den här, I'm excited, för jag älskar hela maska. Jag tänker att jag får försöka spara ett full face med smink som vi kan testa ifrån kalendern i alla fall. Så kom ihåg att om det är något speciellt som ni vill se, så skrik i kommentarerna och gilla varandras kommentarer, så att jag vet vad ni gillar. Vet du vad jag har insett att jag har glömt nu? Jag har ingen mascara på underfransarna. Gud vad konstigt, det har jag alltid. Jag var väl lite för hetsig för att jag såg att kalendern hade kommit. Lucka nummer 4 som är en ganska stor lucka. Så, det betyder tydligen ingenting att det är stora luckor här. Ja, någonting säger mig att de har gjort luckorna innan de har valt produkterna. I lucka nummer 4 så är det från Caudalie, som är ett franskt märke. Man säger säkert inte Caudalie, det spelar ingen roll. Det här är deras SOS Intense Moisturizing Cream. Jag har testat ganska mycket ifrån Caudalie. Deras Elixir Mist Rouge. 10 av 10. Men jag har inte testat den här. Moisturizer i alla fall. Kul! 4 luckor, 4 bra storlekar hittills. I'm excited. Lucka nummer 5, kom igen, ta med dig pincetten. Plutt inte av en nagel. I lucka nummer 5 så är det något som luktar öfter. Vi har en, aha, från Aveda, som är ett botanical-märke, så är det deras Botanical Repair Leave-In, Strengthening Leave-In Treatment. För hår antar jag, alltså jag skulle aldrig ha den här som en Leave-In Treatment. Alltså när det luktar så mycket så är det inte från början. Den här luktar så örtigt, jag kan inte säga vad den här luktar. Jag skulle aldrig kunna klara av det här. Ingredienserna såg ju ganska härliga ut. Det är en Leave-In Treatment till håret. Kom igen, nu vill vi ha något stort, hörni. We need a full size, eller en really big size. Här är någonting större. Ah, I think perhaps we got the first full size. Oh, ifrån Delilah-märket. Vi har träffat det här märket tidigare i kalendersäsongen och vi kommer säkert göra det igen. Det här är deras Lip Line Long Wear Retractable Pencil i färgen Buff. I'm excited. Oh! Läpparna ser jättefin ut och färgen ser också jättefin ut. En lite mavig rosa typ. Ganska universell, lite ljus på de ljusaste, eller mörkaste hudtonerna. Men fin färg. Åh, jättefin. Kul. Älskar också smink, det vet jag att ni också tycker är kul. När det kommer lite smink i lucka nummer 7. Det här borde jag också göra, vända på de här kartongerna. Så att jag slipper att titta på samma en gång till. Oh. Det vet jag att ni alltid säger åt att jag ska göra, det ska jag fortsätta med nu. Det här är från märket Omoravitsia, som jag också har testat ganska mycket från. Otroligt dyrt, vad heter det? Ett otroligt dyrt märke som är från Budapest. Och det här är deras Refining Facial Polish. Alltså en ansiktsskrubb, och återigen, den här är, det är 30 ml, det är inte riktigt en full size. Eller det kanske det är, men det här är ett så dyrt märke, så den här ska vi vara glada över ändå. Det är alltså en exfoliering med korn. Det är inte min favorit, tror jag. Men skulle vara väldigt kul att testa, för att jag gillar väldigt mycket från de Moravitsia. Sen vet jag inte om jag gillar sakerna så mycket att jag, alltså älskar dem så mycket att jag skulle betala fullpriset. Några saker, absolut. De flesta, nej. De har en återfuktande mask som är skitgod, verkligen. 8. En simple 8. 8, kan vi få en enkel 8? Nu ska vi se. I lucka nummer 8 som vi sätter åt fel håll. Från Philip Kingsley har vi också sett. Och i den videon så sa jag, jag har testat en produkt ifrån de här. Jag behöver inte spoila mer. Men jag var osäker på vilken det var. Det är den här som jag har testat och älskar. Det här är Elastic Stylen. Och det här är alltså en multitasking grej. Som är en leave-in, det är en hårmask, det är en stylingprodukt. Det är, ja, så nice. Skyddar håret jättefint. När vi var i Spanien sist, och det är ju innan pandemin. Då letade jag efter en produkt som jag kunde ha när vi var mycket i poolen. För att i huset i Spanien som vi nu har sålt. Så, eller jag, vi och vi, men min fästman och hans familj. Då är vi väldigt mycket i poolen när vi är där. Och då vill jag ha något som jag kan lägga i håret innan jag går i poolen, så att det inte strippar mina naturliga oljor så mycket. Och då har jag använt den här jättemycket, så det är verkligen en bra produkt. Och jag som ska till Zanzibar, förhoppningsvis, ni vet pandemin och allting, i december, kanske ska spara det här till dess då. Det är ju precis när kalendern är slut, så
Ja, I'm excited. Kul! Hoppade jag över den nu? Nej, det var 8. Oh, gud, jag trodde jag hoppade över till 10. Oh, vi har smink här. I can already tell it's makeup. Den är också silad ordentligt, så... Nej, men vi har fått en orgasm! Vi har fått en orgasm, hörni! Ifrån Nars så har vi fått det. Och det här är alltså orgasm ifrån... Ifrån Nars. Jag tar en ny prinsess. Ja, det var ju tur att det inte var någon produkt i den här videon ändå. Alltså det här är den sötaste, kolla! Så här liten. Och kolla den här lilla plutt orgasmen. Jag får inte ens upp den här. Oh my god, you are cute as a button! Jag har pratat om det här ganska mycket på senaste, för att de har inte omformulerat den, de har ompaketerat fullstorleken till typ en glansig förpackning. Och precis innan jag fick den, för den fick jag i PR, då så rensade jag ut min gamla, bara gud, vem använder ens orgasm längre? Men tydligen så är det fortfarande en hit. Och jag har använt, alltså sen jag fick den förpackningen för en månad sen kanske, så har jag använt den flera gånger i veckan. Jag plockade ihop min sminkresväska för att vi ska åka bort i helgen. Jag la i den, så mycket tycker jag om den här. Så det här är jättebra, och det här är ett blush, du kommer liksom inte gå igenom den här. Fantastiskt. Superkul ändå, även om orgasm i sig är ganska utköpat. Det är så kul att säga det på video. Orgasm är utköpat. Nej, 10 är det nu. Och det är något tungt, och det är ett ljus! Wow, ett stort sånt. Och du luktar så gott. Det här är, nej men gud. Det här är från Rituals, den här sitter inte fast. Men det här är från Rituals. Och det är deras Ritual of Sakura. Och för er som har hängt med här och tittat på Rituals-videorna bland annat, jag har ju öppnat dem redan på min kanal, de finns här i spellistan. Spellistan är länkad i beskrivningen. Så är Sakura en utav få dofter, jag kan inte ha den från Rituals. När min migrän, eller egentligen alltid så har det utlöst min migrän, men den här luktar inte riktigt så. Jag kanske ska ta en chansning på de här ändå. Det här är ju, jag själv skänker ju typ majoriteten av de här produkterna till kvinnojour eller någonting sånt där. Och de vill inte ta emot ljus och de tar inte emot accessoarer och sånt heller. Och ljus och sånt får jag behålla, och den här luktar jättegott. De här måste de ha formulerat om, för så här har inte deras ljus luktat innan. Eller kanske ny, spelar ingen roll, den luktar skitgott i alla fall. Jätteroligt! Jag tror att jag visste inte att Rituals fanns på... Så jag vänder här. Jag visste inte om att Rituals fanns på Look Fantastic ens. Så bra var jag. Lucka nummer 11. Det här är också någonting lite större. Åh! So fancy! Ifrån det japanska märket Shiseido så har vi fått deras Ultimmune, jag vet inte hur man säger det, serum. Och den här kan jag inte ha. Jag har flera videor på min kanal där jag har försökt att testa, men jag får en allergi. Det är någonting i den här som min hål, min hud bara we cannot! Så superpopulär, superdyr, bra storlek. Det här är ändå 10 ml serum, det kommer du långt på. Men jag kan inte. I just can't. But it's nice. Var det där 11? Varför sätter jag in alla åt fel håll? Det här är inget, eller åt rätt håll blir det ju, men... Lucka nummer 12, ska vi fortsätta med, förlåt. Jag är så busig idag nu. I lucka nummer 12 så har vi fått det från Percy och Reed, som är ett hårmärke. Deras Wonder Balm Hair Primer. Den här har de gjort om förpackningen på, för den här har vi fått tidigare år. Jag har använt den, jag har tyckt om den, men jag älskar den inte. Det är ingenting som får mig att fastna på den, det är inte som Color Wowen. Där jag blir så här: wow, I can't live without you. Nice storlek, 30 ml även här. Super nice. Man får inte glömma bort av sidkalendrarna, så ni vet såna kalendrar som är från en hemsida som säljer många märken. Så är Look Fantastic en av de billigare faktiskt. Och det brukar man inte, det brukar inte spegla innehållet, det brukar vara löjligt nice. I dem. Var det där 12 eller? 15, 22, 18, 13, det måste ju ha varit 12. Jag hoppas det. I lucka nummer 13 då, så är det, jag tror att det är ett läppstift. Nej, åh, boobies! Ifrån Iconic London som vi fått världens minsta highlighter. Det är, alltså den här kommer också räcka skitlångt, för en flytande highlighter räcker ju skitlänge. Det här är 2,8 ml. Det här är alltså super highlightiga droppar som är superpopulärt. Ni har säkert sett de dropparna på Instagram etc. Det var det minsta jag sett. Jättegulligt. Varför tar de med de minsta grejerna som sminkar så? Minsta, minsta, minsta. 14 har vi här uppe. I 14 har vi någonting större igen. Oh, it's an eye cream, och det är en 10 ml, så det får vi se som en full size. Det är från märket AHC, Essential Real Eye Cream for Face. Ja snälla, vart har du annars eye creamen om inte i ditt ansikte?
dramatisk. Nice, full size ögonkräm. Jag har aldrig hört talas om det här märket AHC. Am I stupid now? Perhaps. I like it. Kul med den full size. Och det vet jag att ni också tycker. 15. Fine. What are you? Hand cream? No. Something else? Ah! Från Ren Clean Skincare så har vi fått deras Overnight Glow Dark Spot Sleeping Cream. Så helt enkelt en lystgivande och hudtonskorrigerande nattkräm. I don't know. Perhaps. 16. Oh, something big again. Låt oss. En badbomb! Vi har fått en rhubarb och custard bubble tea bath fizzer. Luktar jättegott. Oh, dumt om man inte har badkar. Jättekul om man har det. Jag tycker hittills att det är en väldigt bra mix av olika kategorier. Men jag hoppas att det kommer några... Vänd på kartongerna, Margareta. Jag hoppas att det kommer några lite större produkter i slutet för att det verkligen ska bli värt det. Men bra mix av roliga produkter hittills. 17. Åh nej, det här är en sån här jävla aromatherapy-grej. Ja, varje år. 100 sån här, jag hatar sånt här. Det här är från märket This Works. Det är en sån här... Stress, anti-good sleep. Nej, inte anti-good sleep, obviously. Men det finns massa sådana här olika. Och de luktar bara jätteörtigt. Och jag bara är så här, det här är som, vem skulle bli anti-stress av att få migrän, liksom? I don't like that. And I will never like that. Turn over, bitch. Nu ska vi se här. Lucka nummer 18. Oh, what are you? Perhaps a mask? Jag hade gissat att du var ett ljus, för du är så konstig. Men det har vi ju fått nu. Okej, okay, ifrån... Åh! Det här är också en skitbra produkt. Det här är från Christopher Robin. Deras Cleansing Purifying Scalp. Scalp Scrub, förlåt. Och det här är alltså en mask som man tar... Det här är en annan variant av den jag brukar använda. Jag brukar använda den som är lite mer brunare i konsistensen. Jag vet inte vad skillnaden är, men det är i alla fall en skalpskrubb. Och märket är skitbra. Återigen, superdyrt. Men jättebra för att ta bort... vad heter det? Uppbyggd produkt till exempel, eller om man är väldigt oljig, har mycket smuts och så, så är skalp, och givetvis för att exfoliera, which is nice. Det var 18, då är det dags för 19. Nej, det här var 18. Det var 17, nej det var 18. Oh, vem är jag? 19, 6 luckor kvar, kom igen nu, leverera i slutet. I lucka 19 så har vi Sculpting Gel ifrån Rodial, i deras Dragon Blood-grejer, alltså i serie, och den här är superpopulär. Det här ska vara återfuktande, uppstramande, alltså hela grejen med Dragon's Blood-grejen är liksom att det ska vara liksom som att man blir på nytt född, fuck vet jag, vampyrgrejen, I don't know, but I really like it. Masken är jättepopulär, rengöring i den här serien, som jag tror de kanske har diskontinuerat nu, tyckte jag läste någonstans. Supertrevlig. Schysst storlek på 15 ml. En halv storlek som sagt. 20 is over here. I lucka 20 så är det något pluttiplutt igen. What's up with the pluttipluts? Okej, jag ska inte gnälla. Det här är en jättebra kalender hittills. Why are you in... Ah, nej. Hatar de här. Det här är också en sån här väldigt dyr produkt som alla bara yes. Men om man inte tycker om det så blir det lite ovärt. Det här är från BioEffect, deras EGF-serum. Sjukt populärt, finns typ så här 1 miljard studier om att det verkligen funkar, stramar upp, hjälper mot rynkor etc. Jättebra, men de här är så himla små verkligen. Det är 3 ml i den här. Which is snålt. Var det 21? Nej. 21, har vi en penna? Ögonbryn eller läpppenna? Läpppenna har vi redan fått, så jag tror ögonbryn. Eller kan jag? Kajal är det. Det känner jag nu. Det är en kajal och det är ifrån Diego Dall... Jag vet inte, man säger inte Dalla Palma utan man säger nog Daja Palma. Men det är en svart kajalpenna och det här märket överraskade mig jättemycket förra året. Jag testade i några videos så här efter kalendern liksom. Och det här märket imponerade mig jättemycket. Så svart kajalpenna och jag tror som sagt att det är ett... jag kommer inte ihåg. Skitsamma. Kajalpenna. Lite smink i alla fall. Det var 21 eller? 22 har vi här med det. 22 har vi, nej, vi fick en till sådär, ifrån märket Balance Me så är det Beauty Sleep Hyaluronic Mist, som bara luktar
död fisk och örter typ. I don't like that. Och två är samma även om de gör olika saker. I don't like that. That makes me kind of mad. 23. I lucka nummer 23 så har vi, oh, ifrån Avant har vi fått deras glycolic. Nej. Sumptuous glycolic acid hand balm. Så, det är alltså en exfolierande handkräm. Nice, jag satt precis och funderade på, ska vi inte få någon handkräm med den här? Snålt med handkrämen hittills. Kul med exfolierande också, man behöver exfoliera händerna med. Nu tvättar vi händerna så himla mycket på grund av pandemi. You're still doing that, right? Så, man behöver kanske inte exfoliera på samma sätt. Men nice, med en full storlek. Handkräm. 24. Det är bäst för dem att lucka nummer 25 blows my socks off. Ifrån Elemis har vi fått deras Dynamic Resurfacing Facial Mask i 30 ml. Det här, jag vet inte, det här är en exfolierande ansiktsmask helt enkelt. Skin smoothing, nej förlåt, inte ansiktsmask, cleanser. Skin smoothing cleanser i en nice storlek. I like that, och jag gillar Elemis. Nu vill jag veta vad som är i den här sista luckan. Nej. Why? Okej, ifrån ESPA eller ESPA så finns det en clean och green detox mask i full storlek. Och jag säger nej för att det här är, ja, jag fixar inte så här mycket eteriska oljor. Har man väldigt känslig hud så kommer liksom ESPA vara lite för naturligt. Det är ett väldigt naturligt märke som jobbar mycket med naturliga ingredienser och det gör tyvärr att min känsliga hud fixar inte den typen av eteriska oljor och sånt. Så lite tråkigt, men ändå en full size mask som verkligen rengör och balanserar huden. Det tror jag är, det är ett jättebra sista look-steg. Det får jag verkligen säga. Sammanfattningsvis, när jag står här och tittar. Ja, vad ska jag säga? Jag tycker att det är en bra kalender. Den kostar inte ens 1000 kr. Jag har ju fått den här gratis hemskickad som ni förstår. Eftersom den är bara till för förköp. Det är en bra kalender. I really like it. Det måste jag säga. Och jag har inte så mycket att klaga på. Jag tycker att den är bra balanserad. De sakerna som jag har att klaga på är de här två. De jävla mistarna. Men annars tycker jag att det är bra. Ingen superdunder bäst i världen kalender. Men riktigt bra. Så om ni har köpt den här eller kommer köpa den så kommer ni absolut inte ångra er. Det är absolut en fin kalender som många skulle bli glada över. Speciellt för prisklassen. Många av de kalenderna som kommer att vara bättre kommer också kosta dubbelt så mycket. Och det här är redan en ganska pricey kalender. Så... ja, men alltså jag tycker att det är en bra balanserad kalender helt enkelt. Jag hoppas att ni gillar den här kalendern. Som sagt, om ni handlar något, använd reklamlänkarna under videon. Checka in spellistan så att ni inte har missat några av de andra kalendervideorna. Lämna tummen upp etc. Och glöm inte bort att tävla om din egen adventskalender här nedanför. Jag skriver alla grejer om kalendertävlingen nedanför här. Så hoppas jag att ni kommer tycka om den här också. Ha det så jättebra nu och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!